DIF-TV presenteras av Celsius, Fast och Kokovi. Jo, men när jag tänker tillbaka på den här säsongen så minns jag nog bäst seger mot LOC här hemma, som var ganska nyligen. Den tyckte jag var riktigt skön och jag tror många minns den. Ja, men det var ju bara ren glädje. Jag tror man såg det på, eller jag tror alla i hovet liksom kände likadant. Det var bara, ja, det var rätt sjukt. Men det är väl att jag har fått känna på väldigt mycket. Dels har jag fått så mycket förtroende och fått spela mycket här i Djurgården. Och sen också fått förmån att vara med i JVM. Och det är en väldigt bra resa och det bidrar till mycket erfarenhet. Ja, men i och med att vi tog mer plats på isen så, och att vår kedja utvecklades och blev bättre och bättre, så kände jag också att bevakningen hos motståndarna faktiskt blev mer och mer ju längre tiden gick. Om man en dag ska kunna spela i NHL, då är det viktigt att man har haft den där hårda bevakningen, och det ger också en utrymme att utvecklas, för det blir svårare att spela då, så att ja, mer bevakning, det är bara bra. Bli bättre på till nästa säsong, det är att hålla i pucken och skottet framförallt. Ja, men det är väl att man gnuggar på detaljer och hela tiden försöker utveckla det som man ser sina brister i. Så liksom, om man hela tiden utvecklas och blir bättre som spelare, då är det svårt att hålla bort den från att ta nästa kliv. När jag tänker på nästa säsong så tänker jag på hur kul det ska bli att vara ännu bättre än i år, och hur kul vi ska spela hockey inför fansen och sådär. Jo, men det stödet vi får från järnkaminerna, det är otroligt viktigt. Jag tycker att liksom, det är grymt att det finns liksom en anda utanför isen och någonting som håller ihop hela klubben och driver den framåt, och det är riktigt viktigt liksom att den där supporterkulturen finns där, för ja, men det är som sagt, det är få förunnat, att det är inte många lag som har den i Sverige. Det är snart fulltaliga. Och Davidsson skjuter, det är mål! Marcus Davidsson! 3-0!